Nästa. Ekvationen 25x upphöjt till 2 minus x plus 8a är lika med 0 är given. För vilka värden på a saknar ekvationen eller reella rötter? Okej. Först och främst vi måste omvandla ekvationen först till PQ-formell ekvation. Så har vi, vad säger den? X upphöjt till 2 är där med px är där med q. Lika med 0, så att vi kan använda PQ-formel, alltså x är lika med negativ p genom 2 plus minus roten ur p genom 2 parentes i kvadrat minus q. Det är den som vi behöver använda. Den som är inuti här, den här som är inuti roten ur, saknar, säger den, reella rötter, det måste vara mindre än 0. Så när det är negativ så blir det, saknas reella rötter. Ska vi se, först och främst, vi ska dividera alla med 25. Så vi har x upphöjt till 2, är där med x, nej inte är där. Så det här. 25. Adderaren denna gången. 8a genom 25. Om jag dividerar 1 genom 25, det är 0,04. Varför det? Därför 25 gånger 4 är ju 100. Så 4 hundradelar är 0,04. Så har vi x upphöjt till 2, så det är 0,04. X är därmed 4 gånger 8 är 32, så måste vara 0,32a är lika med 0. Jag brukar inte jobba med decimaler, men denna gången det känns bra att jobba med decimaler. Därför vi har exakta värde ändå. Okej, då har vi p. Vårt p är negativ 0,04, q är 0,32a. Då använder vi den som jag har ringt in med, grön. Så har vi negativ 0,04 genom 2, parentes i kvadrat, subtraher med 0,32a skulle vara mindre än 0. Så har vi 0,02 upphöjt till 2, så blir det 0,0004. Subtraher med 0,32a är mindre än 0. Så vi subtraher båda led med 0,0004. 0,0004. Så har vi 0 där. Negativ 0,32a är mindre än negativ 0,000. 4. Dividerar vi det med negativ 0,32. Negativ 0,32. Så får vi a är större än. Då byter vi platsen. Så 0,004. Dividerat med 0,32. Så får vi Vill ni svara A är större än 0,00125? Vill ni svara potensform så 1, 2, 3. Så 1,25 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3. Därför är det ett litet tal. Vill ni svara i bråktal så större än 125 genom 100 000, 10 000, 100 000. Så 100 000, 10 000, 100 000. Så om vi förkortar båda täljaren och nämnaren med 125 då. 125, så får vi n av 100 000 dividerat med 125 blir det 800.
Et dividerme 800 lire 0,00 125. Det blir exakt. Det beror på vad ni vill. Allihopa den där är rätt.